måste äta. Hur fin man är då? Får du ingen bil? Jag blir av med det, du hjälper inte du. Filmar du nu? Du filmar till att säga. Du är säkert? Ja, men det blir inte roligt. Nej. Sitter hon med hatet? Men du kan inte lägga ut så här långt. Ta en glass med spajt, för helvete!